vad duktig du är. Ja. Kommer jag ta den, ser du? Nu kommer jag ta den. Bra! Ja, vad duktig du var! Kunde du byta? Ja, det var jättebra! Vad duktig du var ju! Vilken duktig! Ja, vad duktig du var där ju! Oj! Hur gör du nu då? Va? Nu blev det svårt. Nu blev det svårt alltså. Ja. Bra! Jätteduktig! Oj, vilken duktig. Ja! Bra, Sili, vad du kan. Vad duktig du var nu. Sicken mallgroda. Sicken duktig. Vilken duktig. En mallgroda, va? Oj, vad du kan. Vad du kan. Vilken duktig. Kämpa då. Duktig du är. Så duktig du är. Bra där. Yes. Duktig. Bra där. Ja. Vad duktig du är. Bra, vad du kan fint. Bra där, jätteduktigt. Bra, duktig. Bra! Fint! Ja, vad duktig! Ser du vad duktig du är? Ja! Bra, duktig! Det går ju inte. Man kan inte ha både karamell och leksak. Nej, det funkar inte. Ser du? Nej, så kan man inte göra. Så kan man ju inte ha det, eller hur? Oj, nu försvann hon. Tillbaka. Hon kom tillbaka, du.